Vi ska säga välkommen till våra debattörer ikväll, Gustav Fridolin och Jimmy Åkesson. Jimmy Åkesson, vi börjar med dig. 46% av de tillfrågade svarar att vi har en lagom stor invandring eller att vi tar emot för få invandrare. Du är av helt motsatt uppfattning. Varför vill du minska invandringen kraftigt? Ja, dels därför att det kostar väldigt mycket pengar som vi såg i inslaget här och dels därför att det har splittrat det svenska samhället. Vi ser en enorm segregation idag, ett enormt utanförskap och ska vi komma till rätta med det så är det viktigt att då måste invandringen begränsas så att de som redan har kommit hit kan bli en del av samhället. Gustav Fridolin, du vill göra det lättare för folk att komma in. Varför det? Ja, vi ser ju hur världen brinner. Vi ser just nu hur kriget i Syrien går in i sitt tredje år, hur kemiska vapen har använts mot barn, hur miljoner människor har tvingats på flykt, de allra flesta i sitt land eller i de närmsta grannländerna. Men några av dem kommer också till Sverige. Och då är jag stolt över Sverige när vi kan erbjuda dem en fristad. Jag skulle helst önska att ingen människa skulle behöva fly. Men när människor flyr från krig eller förföljelse så är det en mänsklig rättighet att söka och åtnjuta asyl i ett annat land. Att ta emot folk som flyr från krig och förföljelse handlar väl om medmänsklighet? Har inte vi råd med det, Jimmy Åkesson? Alltså jag tycker det är fel när man likställer flyktinghjälp med flyktingmottagande. För det är egentligen två olika saker. Flyktinghjälp är ju inte per automatik att vi hjälper människor i Sverige. Utan flyktinghjälp för mig det handlar om att hjälpa så många nödställda flyktingar som möjligt. Jag var alldeles nyligen i Amman och besökte flyktinglägret där de syriska flyktingarna finns. Eller en hel del av dem i alla fall. Och där är ju behoven enorma. Jordanien har tagit emot kanske 1 miljon flyktingar från Syrien. Behoven är enorma, man behöver resurser. Men vi väljer då istället att lägga resurserna på att hjälpa flyktingar i Sverige, vilket är mycket dyrare, det blir ineffektiv hjälp. Med tanke på de behov som Jimmy Åkesson sett så är det obegripligt att Sverigedemokraterna också gör oerhört stora nedskärningar i det svenska biståndet. Men logiken du har är ju i grunden obegriplig. Jag har sagt det till dig innan och säger det igen. Bli aldrig brandman, Jimmy Åkesson. För då har ju logiken att om det brinner i ett hus, då ska vi möjligen göra någonting för att släcka branden. Men om någon kommer utspringande, hoppar över staketet, då ska vi in med dem i lågorna igen. Vi måste göra båda två. Vi måste göra det vi kan för att se till att det inte uppstår krig i världen och inte uppstår svält i världen. Det handlar om klimatpolitik och stoppa vapenexporten. Men när krig väl sker, när det brinner i huset, då ska vi såklart hjälpa dem som kommer därifrån. Ja, och det säger jag också att vi ska göra. Vi hjälper ju väsentligt fler av dem än vad ni gör med er politik. Därför att ni vill ju hjälpa ett fåtal som kommer till Sverige. Vi vill ju hjälpa det stora flertalet, de miljoner flyktingar som finns kvar i närområdena. Det är där de allra flesta flyktingar finns. Jag förstår inte din logik i det här. Jag förstår inte hur man kan tycka att man är mer human än jag när man vill hjälpa färre flyktingar. Jag tycker det är jättekonstigt resonemang. Det är ju ni som gör väldigt stora nedskärningar i biståndet. Vi ser hur svensk bistånd faktiskt gör skillnad. När torkan slår till mot Afrikas horn kan vi tydligt se att där svensk bistånd har verkat, där behöver inte torkan innebära svält och människor behöver inte fly. Men där svensk bistånd inte kommit fram, där blir torkan genast ytterligare en svältkatastrof i klimatförändringens spår och människor flyr. Du vill ju inte ha fri invandring heller. Vad har du för gräns för invandringen? Vi behöver en asylprövning och den människa som kommer till Sverige och söker om asyl ska få en prövning. Och om man då flyr från förföljelse eller krig så ska man också få möjlighet att stanna i Sverige. Och idag är den prövningen ofta alltför inhuman. Jag kan ju inte säga hur många som ska komma därför att det beror inte på vad vi i Sverige beslutar utan det beror på vad som händer i omvärlden. När det brinner i världen så kommer det att märkas också i Sverige. Vi är en del av den här världen, vi är en del av Europa och då påverkas vi av konflikterna i vår omvärld. Det är inte det rimligt att om det är många som lider så ska många också komma in i Sverige? Alltså, vi hjälper effektivare i närområdet. Det är så enkelt. Det är väsentligt dyrare att hjälpa människor i Sverige än vad det är i närområdet. Så att jag kan fråga Gustav Fridolin hur mycket mer pengar lägger ni till exempel UNHCR för att hjälpa flyktingar i närområdet? Ja, vi lägger ju flera miljarder till det svenska biståndet. Ja, för vi gör den prioriteringen snarare än de skattesänkningar som ni bidragit till och hjälpt den alliansregeringen att göra. Vi har en sån prioritering för solidaritet. Kan du svara på min fråga? Lägger ni överhuvudtaget mer pengar än regeringen till UNHCR? Som är FNs flyktingorgan. Ja, vi lägger mer pengar till flyktinghjälp inklusive klimatarbete i omvärlden. Jag tror inte du kan stå här och ifrågasätta Miljöpartiets arbete för internationell solidaritet. Det är precis det jag gör nu. Jimmy Åkesson, det dör många människor på väg på flykt. De är på väg till Sverige men de dör på vägen i Medelhavet. Tusentals människor varje år. Vad vill du göra för att göra deras resa säkrare?
Ja, för det första så ska vi fortsätta rikta hjälpen till närområdet så att de inte behöver resa till Sverige. Ja, men de kommer ju hit ändå. Ja, fast det är ju... Vad vill du göra för att de inte ska dra på vägen? Jag menar så här, att när regeringen i Sverige bestämmer att nu ska vi ge permanenta uppehållstillstånd till alla från Syrien, då blir det en tilldragningsfaktor. Då innebär det att flyktingströmmen till Sverige ökar. Vi vill ju göra tvärtom. Vi vill istället rikta resurserna till närområdet så att man slipper fly till Sverige. Att man kan få den hjälp man behöver på plats i närområdet istället. Gustav Fridolin, vad vill du göra för att göra resan säkrare? Ja, vi vill ju att det ska finnas möjlighet till säkra och legala vägar in i Europa. Och det är en av de frågorna vi driver tillsammans med våra gröna systerpartier inför det här EU-parlamentsvalet. Det? Ja, det handlar om möjligheten till asylvisum på ambassaderna. Det handlar om att Frontex, EUs gränskontroller, också ska ha möjlighet att hjälpa de människor som sätter sig i de här båtarna. För att den människa som sätter sig i en av de här skraltiga båtarna som vi sett gått under i Medelhavet, de gör ju inte det för att de sitter och följer vilka beslut som fattas av Sveriges migrationsmyndigheter. De gör det därför att man måste fly från krig, svält och förföljelse. Söka asyl på ambassader, Jimmy Åkesson, vad tycker du om det? Jag tycker inte att det är någon särskilt bra idé alls. Det är därför att det skulle bli fullständigt ohållbara konsekvenser om det skulle vara på det viset. Och, som jag sa, därför att flyktinghjälp är inte synonymt med att man flyr. Men varför får det orimliga konsekvenser när man söker asyl på en ambassad? Därför att vi har redan ett i princip kollapsat asylsystem och mottagningssystem idag. Skulle man göra på det viset så skulle vi få tillskjuta ännu mer resurser till asylsystemet. Och det skulle gå ut ännu mer över de flyktingar som behöver mat. Jag tänker att det skulle kosta mycket att ambassadpersonalen skulle ta hand om det. Framförallt så vill vi ju rikta stödet till närområdet så att de som behöver mat och tak över huvudet och mediciner och vård och skola där kan få det istället. Vad är det bästa med svensk invandring? Som vi har haft den hittills. Alltså det finns ju olika typer av invandring. Jag kan tycka att det är bra att det kan komma högspecialiserad kompetens och arbeta i Sverige. Det tillför det svenska samhället väldigt mycket. Men asyl och anhöriginvandring till de stora antal som vi har haft, det har kostat väldigt mycket pengar. Det är något som har slitit isär det svenska samhället. Vad är det sämsta med svensk invandring? Ja, det sämsta är den här typen av debatter där man pratar om invandring av människor som kommer hit som någonting man kan sätta en summa på. Jag vet att Sverigedemokraterna älskar att beskriva svensk flyktingpolitik som havererad, och visst har vi utmaningar, men jag ser också ett annat Sverige. Jag ser att i min lilla by i Vittsjö, Skåne, har vi tagit emot 90 flyktingar från Syrien. Jag ser människor som ställer upp och samlar in kläder till dem, sitter just nu och planerar midsommarfirandet för att barnen från Syrien ska ha några andra minnen från sin barndom än från krigets helvete. Jag ser hur... Gustav Fridolin, vi har problem med att våra flyktingar har svårt att komma in på den svenska arbetsmarknaden. Ja. Det tar lång tid. Vad för åtgärder för att det här ska bli bättre? Ja, då lägger vi ju förslag om att vi ska rusta upp miljonprogrammens förorter, att vi ska bekämpa diskrimineringen, att vi ska göra de investeringar i ett nytt och klimatsmart samhälle som kan leda till jobb. Men direkta jobbåtgärder, har ni det? Ja, självklart. Vi har ju åtgärder för att rusta upp förorternas miljonprogram. Det är jobb i förorternas miljonprogram. Mer pengar på invandring samtidigt som alla de här förslagen är ju sånt som Sverigedemokraterna sen röstar nej till. Och sen står ni och säger att Sverige håller på att slita sönder. Det är ju ni som röstar nej till vårt enda förslag som skulle kunna ge fler jobb till människor som kommer hit. Jag vill påstå att varenda integrationsåtgärder som har testats så här långt under de år som vi har haft en integrationspolitik har misslyckats komplett. Och det beror på att det har kommit för många invandrare på för kort tid. Och det får bli sista ordet. Tack så mycket för att ni kom hit. Tack.